Hej Sanne, jag tänkte ge dig lite tips från coachen lite spontant så här innan nyår. Jag skulle vilja tipsa dig om att faktiskt sätta dig ner i lugn och ro och skriva ner. Vad har varit positivt och negativt detta år? På alla områden i ditt liv. Inom relationer. Mönster du kanske har. Vänskap som inte funkar och så vidare. Men framförallt skulle jag vilja att du tittar på dina relationer, för det är där vi utvecklas. Och man kan säga att du är genomsnittet av dina närmsta relationer. Du är också en spegelbild av dem du umgås med. Och är det mycket energitjuvar så beror det på att du behöver lära dig att sätta gränser. Allting är en lärdom. Och i varje ögonblick så har du möjlighet att göra nya val. Det är aldrig för sent. Jag brukar säga det att i tankarna så kan vi fly och säga att ja, men det är ändå för sent. Och det är också vår största censurator som vi har, vår lilla hjärna, där sinnet hjärna säger mer negativa saker än positiva saker. Men i känslorna finns ingen tid. Och du vet ju att du är en unik människa. Du har dina egna erfarenheter. Du föddes alldeles naken och god. Och någonstans finns det mening med ditt liv som inte alltid är likt andras syften i deras liv. Frihet innebär att du har en kompass att navigera efter. Det är vad du har lust eller olust med. Att börja lita på dina känslor, för de ljuger aldrig för dig. Är det så att du har relationer där du får ont i magen? Ja, se till att faktiskt ta reda på varför du får ont i magen och inte bara gå omkring och anpassa det. Var modigare nästa år. Våga stå upp för dig själv. Våga säga nej när du inte vill och ja när du vill. Faktum är att vi människor ljuger oerhört många gånger varje dag. Och speciellt ljuger vi för oss själva. För att vi tror att vi är snälla. Men hur ska andra människor lära sig om vi inte visar vägen och är ärliga? Det finns ett gammalt budskap som heter sanningen skola göra dig fri. Och det innebär också att när du vill så att säga skapa tydlighet och gränser och frihet, så behöver du vara ärlig. Ärlighet bygger tillit och det bygger trygghet. För det finns inget läskigare än att höra ord från en människa men någonstans känna att det där inte stämmer. Vi kan inte lita så mycket på orden, utan 90% och lite till är faktiskt det vi känner av. Orden är bara en liten, liten del. Och tyvärr räknar med att de flesta ljuger. De är inte ärliga. Så jag skulle vilja att du faktiskt vågar både sortera beteenden hos dig själv. Sortera gärna positiva och negativa beteenden som du själv gillar och ogillar. Och sen tar du och hittar dig själv bland de beteendena. Erkänn, om du hatar lögner och du själv ljuger, bocka in det där. Och jag menar, vi alla är väldigt lika innerst inne. Vi gillar ungefär samma beteenden. Och det innebär också att vi ska inte fokusera på vad vi ska sluta med, utan vad vi ska börja med. Så ha gärna tema veckor nästa år där du tränar på ärlighet och gör det känt att du gör det. Eller kärlek, eller positiv bekräftelse. Vänta inte på att andra ska göra jobbet åt dig, utan se till att du själv blir en förebild och att du visar vägen. Du är den viktigaste människan i ditt liv. Och det finns bara en människa du kan såra mest, och det är dig själv. När du ställer upp på andra för mycket. Så se till att lära människor att bli aktiva genom att du själv är aktiv. Och tänk hur mycket du slipper när du helt enkelt undviker att hjälpa folk för mycket. Det är en hårfin skillnad på hjälpa och hjälpa. Och tillbaka till, du känner själv när du har lust att ställa upp, då gör du det. När du inte har lust, då talar du om att du inte har det. Den största rädslan vi har är att bli ensamma, och det genom att såra andra människor. Och därför ställer vi upp för mycket. För det är så läskigt när människor blir ledsna. Men låt människor gråta. För det finns en regel psykologiskt. 90% av det folk reagerar på i nutid är gammal bråte. Så se istället möjligheten att hjälpa dem att gråta ut gammal skit. Helt enkelt genom att du är ärlig, och sen springer du inte iväg, utan sitt kvar när du har talat din sanning och låt människor reagera på sitt sätt och fråga sen vad de behöver istället för att försöka stoppa det där. För de kommer att bli tacksamma
Och det är bara de här korta 2 minuterna som du behöver stå ut med att andas lugnt, titta på när någon reagerar när du har talat sanning. Och är det riktiga vänner så accepterar de din sanning och din frihet liksom du gör hos dem. Så jag önskar bara att vara mer aktiv. Säg mer positiva saker till omgivningen. Bekräfta folk mera. Men förvänta dig inte att de ska bekräfta det tillbaka. Men du märker ganska snart när du är ärlig och öppen och skön och bekräftande vilka som du faktiskt får tillbaka energi ifrån. Och det är inget krav utan det händer per automatik med rätt människor. Så våga vara där och våga vara sann. Och ge dig själv tid när du behöver för att ladda batterierna. Och jag menar, du behöver inte alltid springa omkring. Och framförallt stress är den största boven, för det är bara en flyktmekanism. Här och nu i lugnet så kommer du faktiskt att höra dig själv bättre och veta vilken väg du ska gå. Så allting du vill ha själv, börja med att ge det till andra, så kommer det bli toppen. Och sist men inte minst, börja återigen, vilket börjar bli tjatigt, för alla tjatar om det men ingen gör det. Skriv ner och känn och fokusera på det du kan, det du har och det du kan vara tacksam för. Gå inte runt och sura för det du inte har. För livet funkar så. När vi är tacksamma för saker så vill livet ge oss mer. För vi visar för livet att vi är beredda att ta emot och att vi värdesätter det vi har. Så se någonstans att du är en del av livet och att du skapar så mycket mer genom dina tankar och dina känslor. Och bara låt dig själv skapa det goda. Skicka på så mycket som möjligt utåt. För det du skickar ut det får du också tillbaka. Det är lagen om attraktion. Så meditera ibland, träna, ät hyfsat, men umgås med rätt människor. Lägg mer tid på människor som ger energi än som tar energi. Och egentligen kan inte människor ta energi, utan det är du som ställer upp och ger den helt enkelt. Jag önskar dig ett underbart 2014 och jag hoppas vi ses på andra sidan. Och ta hand om dig och ta hand om det som är viktigt, de som är viktiga. Och umgås med människor som du växer av och inte behöver krympa dig för. Gott nytt år på dig. Hej.